här är Fimpen. Jävla gris. Stal en cykel för att få pengar till narkotika. Fimpen har bara sekunder kvar att leva. Det är 70-talets Stockholm där narkomaner och ligister helt tagit över. Vi kastar ner han. Nu har de fria händer att begå de grövsta förbrytelser. Vi kastar en stenbumling rakt och plyter på. Till och med polisen är ett lovligt byte. Byt inte! Och politikerna då? Ja, de står handfallna. Våld och desperation böts bakvattnet av borgarnas skamlösa girighet. Men det finns en man som vägrar vika sig. Johnny Holk, kriminalassistent. Steffa ska få jungfusilen. Här ser vi honom storma en knarkarskiva. Men alla är inte glada åt hans tuffa tag mot slöder och dagdrivare. Men nu så måste du ha Cedergren med. Kyss mig. Men Cedergren hamnar snabbt i knipa. Min morsa, hon tröstar mig aldrig då jag grina. Fan, han måste ju komma från Sovjet. Ett narkotika som gör brukaren sinnesrubbad. Pappa stod mamma. Döda mamma. Mamma dog. Fattar du det? Ett illavarslande spår. Gräver du med det här, då kommer du sluta som Frank Olsson. En polisman som sett för mycket. Du måste söka dig under stan, nere ur berget. Men tänk dig... En militär topphemlighet, begravd men inte död. OP-kommando. Ett sökande efter en farlig sanning som leder ända upp till maktens toppskikt. OP-kommando, vad betyder det? OP-kommando var tänkt som Sveriges sista försvarslinje i händelse av en fientlig invasion. Och nu har en okänd fiende nästlat sig in i Sveriges nervcentra. Och jag tror att Olof Palme-kommando har återuppstått. Partiets linje kommer istället att bli dialog. Men om inte det hjälper... Ja, då får jag väl ta saken i egna händer. När kriminaliteten hotar landets säkerhet... Sätt den i nacken! Då aktiveras Olof Palme-kommando. Ja, vad fan, det är Palme! Dessa satans mördare. Olof Palme-kommando.